Lotta Engbergs känslosamma ord i direktsändning, så fruktansvärt. Lotta Engberg fick mer smak efter sitt uppträdande i Allsång på Skansen. Lotta Engberg är tillbaka i Allsången. Eller nja, inte riktigt hennes egna allsång Lotta på Liseberg i väst. Lotta om sitt egna allsångsprogram. Det programmet lades ner efter senaste säsongen, ett besked som Lotta själv gav i ett pressmeddelande. Att ta beslutet att sluta var på ett sätt lätt och på ett sätt bland det svåraste jag gjort, sa hon och fortsatte. Nu stänger jag dörren men öppnar upp fönstret på vid gavel. För det finns en Malte och en Viktor och en Alma och en Stella och en Oscar och en Arvid som alla sommarlov haft en mormor som jobbat. Nu ska vi ta igen den tiden. Och att ta igen tiden har hon minst sagt gjort, men en sväng till Allsång på Skansen hann hon däremot med. Lotta gör comeback på Allsång på Skansen. Under tisdagen gästade hon programmet och sjöng en ordentlig medley, tillsammans med Elisabeth Bettan Andreasen, som fick hela Skansen att gunga i kvällssolen. Lotta, vad gör du här? Fick du allsångsabstinens eller? Frågar programledaren Pernilla Wahlgren efter framträdandet. Det är en nöjd och glad Lotta som svarar. Faktiskt lite, jag måste säga det. Nej, men det är så fruktansvärt lyxigt att få 5 veckors semester och sedan få komma tillsammans med Bettan och sjunga tillsammans med dig och alla här på Skansen. Det är en fröjd.